Startbilen rullar. Vi har klart för start första loppet V4 avdelning 1. Precis så är det. Och de 12 ekipagen är nu samlade bakom startbilens vingar med cirka 100 meter kvar till start. Banan öppnar favoriten bra, 4 Global Wizard som ser ut att ta hand om ledningen med all enkelhet. Följs närmast av 3 Avid Frontline, 2 Carlos Goldie på innerspåret. Först i andra spår 6 Kung Triton på väg upp för att landa då som första i andra spår. 8 Betting Superstar kommer att ge andra par utvändigt till Kung Triton. Längre ner också 10 Big Cactus Set. Tredje par utvändigt blir det för den. Första 512,8. 4 i andra spår, 9 Hunter Dillon. På väg fram invändigt 1 Västerbo Champagne. Så strular det rejält långt ner i kön. Det var några hästar som gjorde bort sig där. 5 Västerbo Dernier bland annat. Tror att det var 12 Elstein också som var inblandad i någon liten fadäs. Annars är det lugnt och stilla framme i tät 4 Global Wizard som... Det ska vi se, nummer 12. Elstein, Kai Vedell. Favoriten Global Wizard som får bestämma till 17,3 första 1000. Då kommer 9 Hunter Dillon hastigt. Landar utvändigt om favoriten med knappa varvet till mål. I det andra paret, 3 Avid Frontline, 8 Betting Superstar. 3 på innern fortfarande, 2 Carlos Goldie. Betting Superstar ser ut att ha lite problem att gå med nu. Då attackerar 6 Kung Triton istället. Med där bakom 10 Big Cactus Set. 4 hästar som har gått undan har löst sig nu för 2 Carlos Goldie som har kommit perfekt på det. Först tredje inner, nu andra ytter. Nu kommer en hastig attack från 10 Big Cactus Set. Där framme 4 Global Wizard, 9 Hunter Dillon, 3 Avid Frontline, 2 Carlos Goldie som nu svarar attacken och går först i tredje spår. Drar då med sig 10 Big Cactus Set. Längre ner också 11 Framant. Då galopperar Carlos Goldie. Det blir en liten lucka fram till tätduon där Hunter Dillon gör det jättebra utvändigt om ledande Global Wizard. Grepp i andra spår för 9 Hunter Dillon. Mycket bra spurt långt ut, 11 Framant. Men 9 Hunter Dillon vinner loppet för Ulf Eriksson. Det skulle se nummer 2, Carlos Goldie, Rickard N. Skoglund.
Resultat första loppet V4 avdelning 1, och vinnare blir nummer 9 Hunter Dillon med Ulf Eriksson. Tiden är 16:02, tränare är Alexi Kytele och den är ägd och uppfödd av Sherbo Stable och i Finland, Hunter Dillon. Tvåa det var nummer 11 Framant och trea blev 3 Avid Frontline. 9-11-3. Och segerkusken Ulf Eriksson provade Hunter Dillon senast och det var en plusbetonad insats då, dagens. Ja, han spurtade ju bra som sagt förra gången och blev lite tacksamt, det gick sakta så jag kunde gå fram i lugn och ro och sätta mig utvändigt. Du sa att det kanske är lite löst banan, men den är bra. Ja, det brukar bli så när det var riktigt kallt och så blir det varmt och det är svårt att få ytan och hålla ihop naturligtvis. Så, jag menar, banan är jättefin från årstiden så inget gnäll på det, men vissa hästar kan det bli lite jobbigt åt. Men den här spurtar bra? Ja, det är en lätt och fin modell. Sipson, nöjd med värmningen? Ja, han har haft toppform länge och kändes inga annorlunda dag heller, så att jag hoppas på bra chans. Välkommen åter och grattis! Ja, tack för det!